Hejsan! Hoppas ni supportar varandra i kampen mot globaliseringen. Support är bra. Stackars Fredrik Reinfeldt. Han vill ju så gärna vara smartast. Nej, det är han inte. Men han vill gärna vara det. Våran hjälte. Humanitär hjälte. Han har ju intervjuat Anders Fogh Rasmussen, före statsministern i Danmark, i det här tv-programmet där han av någon outgrundlig anledning får intervjua toppolitiker. Ja, konstigt val tycker jag. Men där sitter han. Och då så får han då träffa Anders Fogh Rasmussen, som levererar en salva som... Hade det varit en boxningsmatch så hade Reinfeldt inte rest sig igen. Det är tufft för de här politikerna när någon levererar en så kraftfull kritik på ett så snyggt sätt som Anders Fogh Rasmussen gör i den här intervjun. Toppmötet heter programmet. Jag har inte sett det, jag har vägrat. Men just den här intervjun med Anders Fogh Rasmussen, den såg jag i efterhand. För jag författade att här var det någonting som hände. Och det gjorde det verkligen. Danmarks förre statsminister säger så här: jag använder ofta Sverige som avskräckande exempel för att slå vakt om en fri och öppen debatt och en strikt utlänningspolitik. Så här. Det här är bara början. Och om ni inte har sett den här intervjun, då rekommenderar jag det. Det är jätteintressant att se Fredrik Reinfeldts kroppsspråk. Sitter där med sina stora ögon och ett tag så ser det ut som om man ska ramla av stolen. Och så fortsätter Anders Fogh Rasmussen så här: i Sverige försöker alla partier isolera Sverigedemokraterna, men i Danmark involverade vi Dansk Folkeparti. I Sverige träffade man en uppgörelse som i realiteten innebar att man satte SDs mandat ur spel. Det går aldrig vägen, tänkte jag. Det finner folk sig inte i. Så jävla rätt han har, Anders Fogh Rasmussen. Och Fredrik sitter och blinkar i stolen mitt emot. Rasmussen fortsätter: i Sverige tiger hela det politiska och mediala etablissemanget ihjäl debatten och håller Sverigedemokraterna utanför. Ja, Reinfeldt försöker ju försvara sig här. Ni får titta själva om ni vill. Han försöker försvara sig med att SD är värre, liksom sådär va. Men det där avfärdar Rasmussen. Han säger: min generella uppfattning är ändå att det i en demokrati aldrig kommer något gott ur att isolera någon. Förstår ni? Det är en sån här Mike Tyson-sving. Jag tar den igen. Min generella uppfattning är ändå att det i en demokrati aldrig kommer något gott ur att isolera någon. Han sitter där och läxar upp Reinfeldt. Ja, det ser ju diplomatiskt och trevligt ut, men det här är en riktig känga. Alltså, han lär Reinfeldt grunderna i demokrati. Alltså, alla som har valts in i en riksdag har trots allt fått röster i ett demokratiskt fritt och öppet val. Och sen pratar han också om Sveriges flyktingpolitik. Han säger så här: man behöver bara åka över Öresund till Malmö. Där är det ganska stora sociala problem på grund av en lätt naiv invandringspolitik. Lätt naiv.
Och så säger han om Danmark: här görs inte samma försök från den politiska elitens sida att lägga locket på debatten. Fantastiskt. Rekommenderas varmt. Ja. Där satt den. Hej.